Nu ska vi titta på begreppet elektrisk ström. Vi kommer börja med ett vanligt batteri. Om man tittar på det här batteriet så kan man se att på ena sidan där står det plus. Och man kan också se att på just det här batteriet står det 1,5 volt. Och att det står plus där innebär att på den här sidan av batteriet så har vi ett underskott av elektroner. Och på den andra sidan så har vi ett överskott av elektroner. Och den andra sidan kallas då för minuspolen. Och den första då för pluspolen. Eftersom vi då har två stycken laddningar här så bildas det då ett elektriskt fält mellan positiva sidan och negativa sidan. Och också då en spänning. Där spänningen 1,5 volt talar om hur mycket energi som krävs för att omsätta, det vill säga förflytta elektronerna från den ena sidan till den andra. Och ett sätt nu att förflytta elektronerna från den minuspolen till pluspolen, det är att koppla in en metalltråd på det här sättet. När vi gör det så börjar elektronerna på den här sidan att förflytta sig från minussidan genom metalltråden och vidare till plussidan. Det som vi då kallar elektrisk ström, men det menas då de elektroner som förflyttas genom den här metalltråden från minuspolen till pluspolen. Och ju fler elektroner som passerar per sekund i den här metalltråden, ju starkare ström. Och för att definiera ström lite mer noggrant så kan vi titta på en liten del av den här metalltråden när de här elektronerna börjar flyta i tråden. Vi tänker oss nu att vi förstorar precis det där lilla området av metalltråden så att det ser ut på det här sättet. Och tittar vi då i en förstoring så ser vi elektroner som hela tiden passerar i den här metalltråden på det här sättet. Och nu har jag tittat på det här lilla avsnittet av tråden. Om jag nu gör ett litet tvärsnitt, det vill säga jag tänker mig att jag hugger av den här metalltråden fast jag inte gör det riktigt. Jag bara tittar på ett tvärsnitt av den här metalltråden. Då kan jag också mäta hur många elektroner som passerar det här lilla tvärsnittet. Och antalet elektroner som passerar, det kallar jag för N. Och jag tänker mig antalet elektroner, stora N där, som passerar under en viss tid. Som jag kallar för T. Det är jag nyfiken på just nu. Nu vet jag ju också att elektronens laddning eller elementarladdningen den är lika med E som ju var 1,602 gånger 10 upp till minus 19. Det vill säga en sån där elektron har just den där laddningen. Coulomb. Den totala laddningen då som passerar det här tvärsnittet under en viss tid, det kallas då för stora Q. Och den totala laddningen får jag ju genom att ta antalet elektroner N och multiplicera med varje elektrons laddning E. Som ju var 1,602 gånger 10 upp till minus 19 coulomb. Då får jag den totala laddningen som passerar det här tvärsnittet under en viss tid T. Och då definierar vi strömmen. Begreppet ström inom elektricitet. Ja, det har fått symbolen stora I och strömmen är just den totala laddningen som nu var N gånger E dividerat med den tiden under vilket vi mäter antalet laddningar som passerar det här tvärsnittet. Och ersätter vi N gånger E med stora Q som är den totala laddningen så får vi det sätt på vilket man brukar definiera ström. Nämligen strömmen är total laddning som passerar per tidsenhet eller per sekund då. Enheten för ström den blir då att en ampere som är namnet på enheten blir då lika med en och enheten på laddning var ju coulomb per sekund som enheten för tid. Det här är en härledd enhet som har fått en egen enhet som då är ampere.
Men en ampere är då lika med en coulomb per sekund. Vi ska göra en liten kort anmärkning, för det här ger oss en alternativ enhet på laddning också. För om vi utgår nu från definitionen på ström, och då tar vi laddning per tidsenhet, så ser vi att det där ger, eller medför nu, att laddningen, det är ju samma sak som strömmen gånger tiden, enligt det här sambandet. Och vi vet att laddning har enheten coulomb, och då ser vi att en coulomb, det är lika mycket som en ampere sekund. Och då har vi en alternativ enhet på begreppet laddning också. En coulomb är lika med en ampere sekund. Men då ska vi titta på ett exempel direkt, så vi får lite grepp om det här med ström. Om vi tittar nu på den här elektriska kretsen, så kan vi rita en liten förenklad bild där och säga att vi har en minuspol, det är den sidan, och vi har en pluspol. Och då har vi underskott av elektroner där och överskott av elektroner där. Och om vi nu kopplar ihop med en metalltråd de här två polerna, så kan vi få elektronerna att gå från minus till plus. Det märkliga är nu att när man har bestämt precis tvärtom, att ström, det är något som går från plus till minus. Och det gjorde man innan man visste att det i själva verket var elektroner som rörde sig åt andra hållet. Så strömmens riktning definieras precis tvärt emot det som verkligen rör sig, nämligen elektronerna. Men nu kan vi tänka oss att den här strömmen i den här ledningen är en ampere. Och vad betyder det för någonting nu då? Ja, då kan vi använda den alternativa enheten som ju är en coulomb per sekund. Vilket då talar om att för varje sekund så passerar laddningen en coulomb i den här ledningen om vi gör ett tvärsnitt. Men då kan vi göra det. Vi tittar på ett tvärsnitt och så håller vi koll på den här punkten. Och så frågar vi oss hur många elektroner passerar per sekund. Per sekund. Om vi tittar där. Om strömmen är en ampere. Då ser vi att per sekund, ja, då är tiden en sekund som vi är intresserade av. Och går vi då till sambandet att strömmen är lika med Q genom T, så kan vi få fram att den laddning som passerar per sekund, alltså Q, är lika med ström gånger tid. Och det såg vi också där. Men laddningen där, det var ju antalet elektroner som passerade. Och N gånger E, antalet elektroner som är lika med laddningen, måste då också vara lika med I gånger T, som jag fick från det här sambandet. Och ur det här sambandet kan jag få fram antalet elektroner som passerar per sekund, för det är stora N där. Och det gör jag genom att dividera båda leden med E. Vilket gör att antal elektroner som passerar per sekund blir I gånger T dividerat med E. Och sätter jag in mina värden som jag har, när strömmen var 1 ampere, men nu använder jag istället coulomb per sekund, multiplicerat med 1 sekund, som är den tid per sekund, dividerat med elektronens laddning som är 1,602 gånger 10 till minus 19 coulomb. Titta, nu tog jag 1 sekund, jag menade 1 sekund, inte 1 t där. Men då kan jag förkorta alla enheter. Och kvar blir 1 gånger 1 dividerat med 1,602 gånger 10 till minus 16. Som är lika med 6,3 gånger 10 upp till 18. Vilket är ett jättestort tal. Men som säger då att antalet elektroner som passerar per sekund. Om strömmen är 1 ampere. Det är 6,3 gånger 10 upp till 18 stycken. Så, en elektrisk ström, det är helt enkelt elektroner som rör sig från en pluspol där det finns ett överskott av elektroner till en minus, tvärtom, från minuspol till en pol där det finns ett underskott av elektroner. Och strömmen definierar vi som antalet elektroner som passerar per sekund, eller den totala laddningen då som passerar per sekund.